simma. Har ni varit om det nu? Ja, det är mycket fräckare nu. En. Ja, vi vet inte så länge så här. Hej! Finns det allt annat? Bröd? Hej bröd! Jag var lappa han ur. Och kantin. Vad är med bandy? Råd med kejra till. Det är lite lej att kejra. Åh, vilket är kejra att sitta på. Ja, jag kan inte kika att det är hot nu. Ja, hör nu och kika mig runt.